Så här ser inställningarna för Trumpet Windsock ut i Windows 95. Det första jag vill göra är att fylla i den IP-adress som jag har, som jag då har fått från leverantören, och vilken nameserver som jag vill använda, och det har jag också fått reda på ifrån leverantören. Har du inte fått det så ska du ta kontakt med leverantören. Också vilket domännamn som du vill använda, eller som du har fått tilldelat ifrån leverantören där också. Sen om du ska fylla i din netmask så måste du klicka ur internal slip eller internal PPP om det är förkryssat, för annars kan du inte göra det. Så talar du om vilken netmask och vilken default gateway du vill använda. Sen finns det några till inställningar. Du ska då använda slip eller PPP beroende på vad din leverantör använder. Du fyller i vilken modemhastighet som du ska köra på. Och jag vill köra på 28.8. Det beror lite grann på vilken typ av modem man har också. Så kan jag trycka i Hardware Handshaking om jag har det. Det vill säga om jag har rätt kabel. Det finns en del andra inställningar som man bör känna till. Under Dialer finns något som heter Options. Och här kan jag fylla i sådana saker som att datorn kopplar ner om jag är inaktiv efter viss tid. Och också om jag blir automatiskt nedkopplad så ringer Trumpet upp åt dig igen. Och så här ser det ut när jag använder det inställningsdokument som jag har gjort i ordning. Jag fyller i mitt telefonnummer. Eller rättare sagt ett telefonnummer som jag vill att datorn ska ringa upp. Annars går det inte bra. Jag tar ett lokalt nummer och vilket användarnamn jag vill använda. Och sen kommer det som alltid finns, ett password. Och så trycker jag på OK. Så ringer datorn upp och jag kopplas in på nätverket.